Ja, men för oss har barnen varit prioriterade hela tiden och därför har Margot Wallström varit väldigt tydlig med att vi tittar på möjligheten att hjälpa barn som har anknytning till Sverige och som har rätt att vara i Sverige, om vi kan hjälpa dem på något sätt. Men det är en väldigt komplicerad historia. Men vi talar med de nordiska länderna, vi samordnar oss med nordiska länderna för att göra det här på bästa möjliga sätt. För oss i barnperspektivet är alltid viktigt, och barn har ingen arvsynd av sina föräldrar, och det är viktigt att vi har det perspektivet i Sverige. Har du och Margot Wallström pratat om det här i dagarna? Ja, vi har pratat om det många gånger, och för oss är det självklart att Sverige ska se på vad vi kan göra för att hjälpa barnen. Men det är en väldigt komplicerad historia eftersom de finns i läger i ett krigshärjat område väldigt långt bort från Sverige. Det har sagts att du står för en hårdare linje. Vad säger du om den debatt som varit? Nej, jag fattar inte var det kommer ifrån. Jag står för en hård linje när det gäller att se till att de som har utfört terrordåd eller som har deltagit i IS-terrorism i Syrien eller Irak, att de ska både lagföras, straffas, helst i en internationell tribunal i regionen. Men om de skulle komma tillbaka till Sverige på något sätt, då ska de straffas i svenska domstolar. Det är en hård linje jag kommer fortsätta följa, därför det här är bland de värsta terrorsekterna som jag upplevt under min livstid.